skojt om. Till Bangura! På stopptid av den första halvleken är vändningen fullbordad. Och nu är det Sundsvallsspelarnas tur att klaga på en möjlig offside. Det var det ju inte, vad vi kan se. Fin löpning från Goitom. Passningen delikat till Bangura. Och backarna i borta laget, de bara föll och föll. Mittfältet hängde inte med. Och Bangura hade gott om tid på sig att prickskjuta från distans.